Tyskland har tecknat ett 15-årigt gasavtal med Qatar, det här rapporterar AFP. Enligt avtalet ska Tyskland ta emot uppemot 2 miljoner ton flytande gas årligen från Qatar med leveransdat 2026. Jonas Källgren på plats i Berlin. Hur tas den här nyheten emot i Tyskland om vi börjar där? Ja, om vi börjar där, det är väl lite olika reaktioner här. Vissa säger bra, energisäkerhet är otroligt viktigt för Tyskland, för den tyska industrin, för den tyska ekonomin och så vidare. Även om det här som du säger bara kommer starta om 4 år, så det är fortfarande 4 ganska osäkra år fram tills dess. Men sen finns det också de andra som säger, ja men det här är ju inte alls bra. Qatar är ett land som vi kritiserar hårt nu under VM på grund av bristande demokrati, bristande människorättigheter, bristande rättigheter för hbtq-personer och så vidare. Och samtidigt så går vi och köper gas av dem. Det tycker vi inte alls är bra. Så de här 2 olika reaktionerna har vi fått under den senaste timmen här i Tyskland. Ja, precis. För det här har ju varit diskussioner som har förts i princip sedan Rysslands invasion i Ukraina. Det har varit tal om att man inte vill göra sig beroende av rysk gas. Men hur motiverar då tyska regeringen att man nu då gör sig beroende av Qatar istället? Ja, det är en viss skillnad där. Man var väldigt beroende av rysk gas. Upp mot 55% av gasen som kom till Tyskland var från Ryssland. Qatar kommer inte på något sätt uppnå en sån nivå att ligga på hälften av gasen som importeras, utan snarare kommer det handla om att det här är 5-10% av gasen som behövs i Tyskland. Med andra ord blir man inte lika beroende av Qatar som man var av Ryssland, och istället så importerar man gas från flera olika länder. Just nu handlar det om att man också ökat gasimporten från Norge. Man kommer försöka öka importen från Australien, från Kanada, från USA och så vidare. Så man gör sig inte lika beroende av ett land som man var när man var beroende av rysk gas. Men förstås, människorättsproblemet, demokratiproblemet och så vidare, det återstår ju även om det bara är 5-10% av gasen som kommer från just det landet.